Gud, det här kommer bli så mysigt. Oh, ja, titta. Wow, vad jättefint. Åh, mm. Har du okay. gjort de här? Ja, jag har ju det. Oh, vad fint. Okej. Okay. Skål. Skål. För sommaren. Ja. God morgon! Hej på er! Visste ni att idag är det internationella picknickdagen? Ja, om det är något som vi är grymma på i sommarlov så är det ju picknick. Mm-hmm. Alltså, egentligen är det ju ni som är publik som är bra på det. Mm. Och just den här sommaren så kan inte ni vara här. Men det betyder inte att man inte kan ha picknick och kolla på sommarlov samtidigt. Eller hur, Elsa? Hej Elsa! Hej! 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 Elsa, kan inte du berätta var du bor någonstans? I vilken stad? Jag bor i Skärblacka utanför Norrköping. Åh, vad fint! Men vad har du där på bordet då? I skålen där? Jag har några fina lila blommor och några goda jordgubbar med chokladbollar och muffins. Amen. Oh. Vilken frukostfest, eller? Har du det så varje morgon? Det skulle jag vilja. Ja, det är bra. Ja, det ser så somrigt ut. Men du, Elsa, har du gjort något annat kul den här sommaren? Jag har varit på min nya skolas fritidsgård. Mm. Wow, det låter ju superhärligt. Verkligen. Men du är ju med i kompisklubben, har jag förstått. Mm. Har du några band? Kan du visa upp det? Ja. Snyggt. Hur har du gjort det? Vi har tagit några såna här pärlor med det som en gulddiamant i mitten. Mm. Vad jättefint ju. Ja, nu när vi ändå pratar om kompisklubben. Har du något tips på hur man kan vara en bra kompis? Ja, man ska ställa upp för varandra och hjälpa till om det är något svårt som inte kompisen kan. Mm. Och tala sanning. Ja, det är riktigt bra. Så bra tips ju. Mm. Men jag har hört att du är en mästare på bus. Alltså som Sommarskuggan. Och att du hade det har bus-tips. Du rätt i. men vad är det för tips? Jo, jag tänkte faktiskt visa ett bus för er. Mm. Oj. Ja, okej. Okay. Pappa, kan du komma? Ja. Jag kan inte få upp den här vattenflaskan, om du kan hjälpa mig. Jag ska försöka. Elsa. hur gjorde du det där? Ja, det tänkte jag visa också. Mm. Att först så har man typ någon burk eller något man kan stoppa en vattenfylld ballong i. Mm. Och så tar man i och så sticker man ut den här ploppen som är kvar. Och så ska man ju såklart klippa av den så den inte syns. Och när man öppnar den så spritter vatten! Yay! Det är helt fantastiskt. Alltså vilket superbus. Men Elsa, tack så jättemycket för den här pratstunden. Ha en superskön sommar. Hej då! Hej då! Hej då! Ja, men vad fint. Alltså, om det är någonting vi saknar här så är det ju att ha er på plats här på sommarlovsplatsen. Men det går ju inte med tanke på det här coronaviruset. Men man kan ju skicka in en video när man kollar på sommarlov där hemma. Mm. Och äter picknick, precis som Elsa gjorde. Ja, då går man bara in på sommarlovssajten och så skickar ni in i film där. Och där kan man vinka också. Ja, men innan ni gör det så ska vi kolla in dagens filmer. Vad heter sollov? Vi börjar med quiz. Sen blir det skattsökarna. Du behöver skydd för ögonen. Och vi avslutar med Gortimers märkliga liv. Och nu kör vi igång med quiz direkt. Åh, jag hade bara ett fel. Jag fick faktiskt alla rätt. Alltså jag tycker det är så kul med quiz. Om ni vill ha fler så gå in på svtbarn.se. Där finns det fler stycken. Mm. Men du, Angelica. Mm? Jag såg att du hade fyllt i vår namnlek. Mm-hmm. Kan inte du berätta vad du har skrivit? Ja. Vem är aktris? Absolut. Alltså aktris, det betyder ju skådespelerska. Och det är ju jag. Och aktris är ett gammalt ord för det. Mm.
Nattuggla. Mm, alltså det är ju väldigt roligt att vara uppe på natten. Det är det ju. Ja, det är sant. Gapskratta. Ja, men alltså det bästa som finns är ju faktiskt gapskratta. Jag tänkte vi ska prova att försöka gapskratta lite. Ja. Först så skrattar man så här lite. Ha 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 ha. Och då kommer det. Du ser här hela grejen. Ha ha ha. Man kan hjälpa till hemma. Ha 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 ha. Till slut så bara. Ja. Brukar du göra det hemma? Nej, men ibland när jag är sur så går jag faktiskt ut så här. Ah, vilket tips. Det funkar faktiskt. Då blir man så här glad. Ja. Men den här är intressant. Ja. Eldslukare. Ja, alltså när jag var kanske 21 eller sådär, då ville jag bli eldslukare. Alltså spruta eld och sånt. Men jag slutade med det för att jag var så rädd att bli av med håret, ögonbrynen och sådär. Det är nog ganska riktigt. Det kan vara lite lurigt. Ja. Och gör absolut inte det hemma. Nej, viktigt. Liv. Ja, men du är härligt med livet. Mm, det är sant. Indisk mat med chili. Ja, yeah. Alltså det är det bästa som finns. Ja, gott. Kalas. Härligt med kalas. Mm. Alltså det är ju typ det bästa som finns. Ja, men det här är lite intressant. Adjö. Ja, alltså adjö, det är ju hej då då. Och jag tycker faktiskt det är lite tråkigt att säga hej då. Mm. Om man ska resa bort eller liksom har varit med sin familj, smaka ifrån dem. Så det är lite tråkigt tycker jag. Det här är väldigt bra att göra med sina kompisar. Men kom ihåg att man kan ju även göra kompisarmband. Och vi vill så gärna se era kompisarmband. Så skicka in dem på Sommarlovssajten. Bilder och filmer. Nej, husen är ju där. Höll på att sätta upp och ner. Men vad kan det vara? Vad kan det vara? Det går ju inte, det verkar som att det är något. Ja. Nej, men där är den ju. Kolla Petunia. Ser du? Där har vi det. Syn bara att sommarskuggan har tagit alla våra grejer som vi letar efter. Vad är det? Hur ska vi nu få tag i dem? Och den där vulkanen vet man ju inte när den sätter igång. Och så fort vi går ut. Vi kan ju inte gå ut dit för då börjar den bullra. Och bråka. Jag vet inte riktigt. Vad är det nu? Och ska du gå nu någonstans Petunia? Ska du sticka igen? Vad skriver du för något? Folk. Åh. Vet du hur man stoppar vulkanen? Petunia. Åh, Petunia. Petunia, Petunia. Nej, kan inte jag få kasta? Akta dig. Jag ska kasta. Nu behöver plats. Du vet jag att jag tycker älskar att kasta sådana flygplanspappersplan. Nu så. Här kommer den. Och wee! Bravo, havets läckerhet. Där ser du. Vad är det där? Angelica, kom! Vad är det här för någonting? Smäcki däggpäck. Det är ett brev från vinterskuggan. Men det står ju inte någonting. Jo, det gör ju det. Men det syns inte, man måste värma det först. Wow! Undrar vad hon har skrivit. Mm, ja, det ska vi verkligen ta reda på. Ja, men först ska vi besöka skattsökarna. Mm, vad var det de sa? Goda gärningar betalas alltid med tur. Det ska jag ta komma ihåg. Men nu så är det dags att läsa vinterskuggans brev. För vi har värmt det. Hej. Det är inte första gången sommarskuggan skapar en skuggslemsvulkan. Jag var där förra gången också. Och vet därför att den går att stoppa. Det finns en stoppknapp.
Jag kommer att hjälpa er att hitta den om ni hjälper mig att få tillbaka alla kartbitar. Den som hittade brevet är välkommen till Vinterberget för att få veta mer. Endast den kan gå genom portalen. Hälsningar, Vinterskuggan. Ja, när jag försökte gå igenom portalen så bara sprutade det en massa snö. Det var ju Ida som hittade brevet, så det är bara hon som kan passera. Jag har tagit på mig det varmaste jag kunde hitta. Tror du detta funkar? Smäck, däck, pek. Det ser jättebra ut. Okej, okay. Här är det brevet. Så, förvara det på ett säkert ställe. Så det bara går rakt igenom. Lycka till. Tack. Ordentligt. Här är lite kallt kan jag säga. Ja, verkligen. Du, vad ska jag göra nu? Vad ska jag göra nu? Och det här är ju din inbjudan. Följ med mig så går vi till Petunia. Petunia, detta är Ida. Hej, Vinterskuggan. Ska jag öppna den nu? Nej, det kan du vänta med. Låt dina kompisar få vara med på sommarlov och öppna den där. Så kan vi tillsammans titta på som är i den. Oh. Det blir spännande. Okej, okay. Mm. Tack. Hej då. Lycka till. Petunia, jag måste ner till ubåten snabbt. Jag måste hälsa på Blixten. Han har varit ensam så länge. Och det är för kallt att ta hit honom ju. Mm. Jag kommer snart. Hej. Nej, jag är för nervös. Vi måste faktiskt pausa med en film, tror jag. Nu ska vi be oss till normalvägen. Tänk stackars Stanislav som alltid har sån otur. Även om man aldrig tur att hitta nya vänner. Mm. Men nu är det dags för att öppna Vinterskuggans låda. Nej, men kolla! Titta, vad fin! Undrar vad det är för något. Mm. Titta, det ser ut som någon slags rebus. Men vadå hitta? Men vi provar att skriva första bokstaven för varje symbol eller djur eller vad det är. Okej. Det där borde vara uggla. Mm. U. Bra. Och sen måste det väl vara en nyckelpiga. En. Det där borde ju definitivt vara en delfin. Bra, bra, bra. D. Kontakt, kontakt, kontakt. Kontakt, K, K. En råtta tror jag det är. Mm. Bra. Jordgubb, jordgubb. Jordgubb, absolut. En
En vad kan det vara? En hjort? Ja, en ren, en älg. En ren, en älg, nej. Ren. Ren, prova det. Kamel. Kamel? Mm. Elefant, definitivt. Noshörning. Mm. Vad har vi då? Undk. Undk. Men vad kan... Ja, det här var ju lite... Vänta, så är det jordgubbe. Ja. Undkr... Nej, men... Kontakt! Det kanske är eluttag! Ja, bra. Då blir det ett E. Då blir det under. Jo... K. Men det är ju en dromedar! Ja! En dromedar istället. Då blir det... UNDERJORDEN. Underjord. Hitta underjorden! Ja, men det är ju där stoppknappen måste vara. Men hur hittar man dit? Nej, men där är den ju. Det här är ju kameran som kapten Doris letar efter. En blixt som fångar ögonblicket. Wow. Det här är en kartbit. Okej, vad har vi här då? En sandstrand. En snäcka. En liten sjö. Jag måste visa de andra på sommarlov det här. Vänta nu. Om den här är här nere, då borde ju det betyda att sommarskuggan också är här någonstans. Tror du det kan vara rakt under oss? Mm, det borde det vara. Men hur kan vi ta oss ner? Kan vi borra? Alltså, jag tror det blir lite svårt. Mm. Det här måste vi ta och klura på. Alltså, jag tänker vi kan börja liksom med att kanske kolla under saker. Ja. Och krypa runt på sommarhållsplatsen. Precis. Kolla under filten till exempel. Bra. Hörrni, vi ses imorgon. Det här kommer vi lösa. Hej då. Come on, baby.